Hejs allihopa! Ja, idag blir det en väldigt speciell video. Det är så här att jag har prövat något nytt koncept när det gäller självlagad mat som finns i USA som jag har velat testa på. Tack vare att flera YouTubers har gjort reklam för det här så jag har varit väldigt intresserad. Det heter Factor och det är mat, sunda, färdlagade måltider, fulla av smak och näring. Värm, ät och njut. Det är utvecklat som kockar och näringsvärtens bra mat som passar dig. Det är fyra liksom val man kan göra. Keto, kockesval, vegetariskt eller det som kommer från havet. Så liksom, då väljer man bland 15 goda måltider varje vecka från en meny som passar just dig. Och så får man den levererad hem till dörren. Då får man värma i mikron ungefär 4 minuter och sen är det klart. Och det är ingen disk liksom och sådär. Det är smidig förpackning som, ja, lätt att återanvända. Det är första måltiden med noga utvalda ingredienser. Utvecklade för att passa just dig, som sagt. Så att det här är så hälsosamt när det gäller färdlagad mat man kan komma. Det är lite dyrt, kan man ju säga. Nu är, såg jag att de hade vad heter det, sådär rabatt nu under lanseringsperioden i Sverige. Och då fick jag med sådana här som jag kan dela med till, som man kan få, ja, man kan få gratis måltider i en vecka till 3 kompisar. Så det här är väldigt intressant. Jag prövade igår och det var väldigt gott. Jag beställde 6 lådor. Man kan välja, tror jag, 16 måltider högst. Man kan välja alltså olika hur mycket man vill ha per vecka och sådär. Och då ju mer måltider så det blir, men det är ju självklart. Så jag har grillad kycklingfilé med potatis och fullgulöksmos. Och så ser det ut så här. Man får väldigt mycket grönsaker, som ni ser. Och det är det som är hela själva poängen, att det kan vara så nyttigt som har lite mycket grönsaker och mycket frukt och grönt. Så liksom då är det bara värma i mikron. Jag får inte kronor. Jag är ungefär fyra minuter. Sen är det klart att äta. Liksom. Och sen tog jag också souvlaki med fläskfilé. Det här var utan någonting. Det är grekisk inspirerad nötfärsbowl. Då har jag bara glömt att skriva det här. Kyckling i krämig gräsmyxsås. Och fläskfilé, krämig vitlöks och senapsås. Så det är mycket kyckling. Så att det är så det är magen som man kan äta. Så blir det mycket kyckling och sådär i menyerna, men det får man ju ha i åtanke liksom. Och det återgår var väldigt gott och väldigt mättande. Jag blev inte hungrig efter det 2 timmar, utan som man blir av Findus och Dafgård. Utan det här företaget är ett paraply företag under HelloFresh, läste jag också. Så
De är i samma koncern som Hello Fresh. Så det ska vi också tänka på. Eller ha, ja, det är bra att veta. Så det här är liksom så nyttigt man kan göra det när det gäller färdig mat. Och nu när jag håller på min hälsoresa så var jag tvungen att prova det här. Jag betalade, för fyra gånger betalade jag, tror jag, 500 kronor. Annars var det väl 1000 kronor eller någonting. Jag kommer inte ihåg, men i alla fall väldigt bra rabatt. Så och efter det får jag se om jag fortsätter med det här eller inte. Liksom, om det är värt pengarna eller om jag ska fortsätta som jag gjorde före att pröva det här. Så, och det här är, alltså det känns väldigt på riktigt. Man känner sig väldigt, jag är nyttig om att äta det här. Och vi ser ju kycklingfilén är väldigt stor. Det är inte så här så här liten. Och jag åt kyckling till middag igår också. Så jag fick mat ungefär vid 16:30. Eller leveransen kom ungefär vid 16:30. Och man kan väl lägga en dag vill få leveransen också. Jag valde måndagar. Och kom ungefär vid 16:30. Och han får följa liksom leverans i realtid. Och så här, så att hittills är jag väldigt nöjd med allt jag ger det. 5 plus av 5 möjliga. Så att jag hoppas att det fortsätter på den inslagna vägen. Helt enkelt. Så nu ska jag äta den här. Och sen är det lika gott som det ser ut att vara. Ja. Det var allt jag hade för den här gången. Så hoppas jag ses vi i nästa video. Hej!